Hej och välkomna till en helt ny video. Och idag ska jag öppna... Vadå? Vi ska göra egna armband. Och jag vet inte vad jag köpte dem, men nu tänker jag att vi kör igång. Och det är väldigt enkla tips för detta. Första är att vi häller ut allt. Sen så sprider vi ut det så det inte är mer. Och sen så börjar man alltid med att börja med en ände. Då börjar man med denna långa. Och sen så tar man ett hjärta eller vad man vill ha. Man får bara göra vad man vill. Vad man vill känna för och vilka färger. Och då kör jag igång då. Och det enkla tipset är att det finns ett hål där och då ska den där lilla saken in dit. Så det är det enklaste tipset jag har hört. Så att då kan vi köra. Och då så får ni se när vi är färdigt. Och så kör man bara tills man tycker att man är nöjd med sitt armband och måste passa. Det är inte jättesvårt om ni vet. Det är bara enklaste tipset som jag har hört någonsin är att bygga. Och så i början så finns ett litet buntband och då ska man verkligen inte ta upp det med händerna. Ja, man förstår själv att man inte ska göra det, men ändå jag bara säger det. För det kan ändå en olycka. Så att det ska det inte vara. Om det inte passar, då bygger man ju på fler och fler. Tills man känner att det blir bra. Och så när man vill så sätter man fast en sån här om man vill ha lite som ett hjärta kanske. Eller vad man nu vill ha. Så finns det en liten knapp där, men man kan inte sätta något under för det går inte. Det märkte jag. Det går bara att sätta ett här inne. En sån liten tog jag också. Så, och då har vi satt fast den. Och då så börjar vi med samma sak. Tills man tror att normalt stort. Och nu är jag färdig. Och då så kommer jag ta på mig den. Det är lite för stort för mig, men ta på. Så ser det ut. Bara fast det är lite mindre för den som ska ha det. Tror att jag tar bort. Det går ju sönder. Ja. Det är inte så jättelätt, men det är bara när man tar loss. När man ska upp. Så, men nu känner jag mig att jag är färdig.